svart tunn text på vit botten. Tips på bolllekar för barn med synnedsättning eller blindhet. Tre barn, bebis med blöja, en pojke i förskoleålder och en flicka i lågstadiet med glasögon. Hejsan! Det finns massor av sätt att röra på sig och ha roligt tillsammans med sitt barn. En massa bollar faller nedåt. Och bolllekar är ett. Därför vill vi visa några sådana. Det finns bollar i olika storlekar och med olika färg. Och som du hör kan de låta olika. Först den minsta av de tre. Text. När ditt barn är bebis. En stor röd boll rullar mot bebisen som sitter i mammas knä. Här föreslår vi att vi använder en stor balansboll. Börja med att ha barnet i ditt knä och låt henne upptäcka bollen. För att hjälpa till kan du hålla lätt på barnets underarm och styra armen mot bollen. Grön markering på mammans hand och barnets underarm. Sätt dig sedan på knä, nära bollen, och lägg ditt barn på mage, på bollen. Håll en hand på hennes rumpa och din andra hand på barnets axel. Då har du bra kontroll. Rulla bollen lite framåt. Grön markering på bebisens nacke. Och sen tillbaka. Då tränar barnet sina rygg- och nackmuskler. Vi stimulerar även balanssinnet genom gungningarna. Bebisen växer, sitter på golvet, mamman på knä med mindre boll framför sig. När bebisen sitter kan du sätta dig nära och använda en boll med bjällra. Banka på bollen så att den låter lite och putta bollen till henne. Bebisen slår på bollen. Sedan rullas bollen. Flytta på dig och låt bollen komma från olika håll. Bokstäver poppar upp när ditt barn är i förskoleåldern. Pojken i förskoleåldern syns i bild. Han ställer sig mitt emot sin pappa som sitter på knä. Ta fram er balansboll. Visa barnet hur han kan omfamna, lyfta upp och kasta bollen. Sen kan ni turas om att studsa bollen till varandra. Vid studsen ger bollen ljud ifrån sig. Om barnet inte lyckas få fatt på den kan han få leta rätt på bollen med hjälp av ljudet. Den här övningen tränar kroppsuppfattning, smidighet och lite styrka. Dessutom har ni kul ihop. Nya bokstäver poppar upp när ditt barn är i skolåldern. En domare blåser i visselpipan. Nu är det dags för fotboll. Flickan i lågstadieålder med glasögon står mellan två stolar. Ställ upp två stolar med ryggstöden mot varandra så att de bildar ett mål. Börja med att låta barnet känna in var målet är. Gröna markeringar på barnets händer. Utrymmet mellan stolarna ska vara så brett att barnet nästan kan nå båda stolsryggarna samtidigt. En decimeter mellan fingertopp och stolsrygg. Gul boll med pingla. Sparka bollen mellan er. Flickan blockerar bollen. Sparkar ut den mot sidan. Den kommer tillbaka. Stannar strax framför vänster stol. Leken är perfekt ute på gården, mellan trädgårdsstolarna. Nu har du fått kika på några bollövningar. Omslag till två skrifter presenteras. Vill du få mer inspiration för att kunna skapa rörelseglädje tillsammans med ditt barn, så kan du läsa det skriftliga materialet Rörelseglädje och hälsa 1 och Rörelseglädje och hälsa 2. Där hittar du massor av tips på lekar och aktiviteter för barn och ungdomar med synnedsättning i åldern 0-18 år. Det var allt. Tack för att du tittade. Loggor. Synskadades riksförbund i samarbete med Parasport Sverige, Gymnastik- och idrottshögskolan och Riksidrottsförbundet med stöd av Arvsfonden. Producerad av explainer.se. Syntolkning från Syntolkning Nu.